6 months now, the most perfect day. You push for us to exchange. Hej allesammans! Jag tänkte nu göra en midsommarvlogg, alltså ni ska få följa med mig lite på midsommar. Så just nu så sitter jag och lockar håret och har precis sminkat mig. Och vi är väldigt sena, vi skulle åka klockan 11 och klockan 11.22. Men så är det med min familj, vi är sena till allt och det är jag som gör oss sena till allt, så att yes. Men jag ska göra mig klar nu så hörs vi innan vi åker. Ser du hur bra det är? Mm. Ja. Ny kamera. Mm. Så ja, jag kan säga det nu att jag köpte en ny vloggkamera så jag ska kunna vlogga när jag är i USA. För ni har bett om USA-vloggar. Och det kommer ni få. Nu ska vi då åka till Furuvik som jag pratade om i någon av mina senaste videos. Det är typ en nöjespark och dit ska vi åka med våra små kusiner och så. Och jag skulle vilja ha typ någon så här sommarklänning eller något, men vi bor ju i Sverige så det går ju inte. Så jag har typ en blus från Ralph Lauren, skinnjacka från Chiquelle, jeans från Dr. Denim och skor från jag vet inte vad. Så här ser jag ut idag. Alltså vi är 45 minuter. Hej! Ja, vi är 45 minuter sen. Men nu, ja det är mitt fel jag vet. Men nu sitter vi i alla fall i bilen på väg till Furuvik. Här William kör. Och det känns väl sådär säkert, men nej. Visa din Louis Vuitton-väska, Linda. Vad är hon redan? Varför filmar du den där för? Det är midsommarstången. Varför filmar den uppe istället? Ja, lyft den. Lyft upp den då. Cool du, bror. Men Lind. Jo. Oh my god, apornas värld, William. Är det där du bor? Ja, jag ska inte få snacka. Hej, bror. Hej Troy! Okej. Ska du mata? Jag vågar inte, du får göra det. Okej. Okay. Kolla vad söt! Nej, fy fan vad ofräsch! Usch! Oh, bad hair day. Typ. Gud, du är så rolig pappa. Gräsmattan. Och vi ska ha lite picknick. Woohoo, William! Yay! Okej, det här ska jag äta. Jag sitter pappa och äter, är det gott? Mm, grymt. Mm, kul. Det är mysigt. Nej men du hade ju inte spelat in. Jag satte bara på on. Jag gick runt allt. Jag åker kanske eller? Ja! Blunda dig och stanna och titta på ett namn. Vad är det här? Ja. Det här. Släng gungorna. Är du redo? Nej. Bästa jag sett. Nu är vi hemma igen och nu håller vi på att förbereda mat igen. Så släkten ska komma och äta här. Och pappa håller på och grillar. Yes. Wow.
Love my family. Hej allihopa. Nu är det dagen efter midsommar, alltså lördag, och jag hann inte riktigt avsluta min vlogg igår. Jag tror det senaste jag filmade var typ att vi håller på så här, skulle göra mat och så. Men jag hann inte ens äta själv, så för att jag lärde ta en buss till min kompis och sen skulle vi vidare på en fest. Och ja, det blev bara jättestressigt för mig, för jag hade, alltså vi hade egentligen inte planerat det, men det blev lite spontant sådär, så att. Men jag kan bara säga att jag hade jättekul igår. Och det var en jättebra midsommar. Det var synd att jag inte typ hann äta och så med släkten. Men de kommer idag igen och äter rester, så att jag får äta med dem idag. Men nu är det lördag som sagt. Jag har typ precis vaknat. Klockan är typ 2. Men hur som helst, jag avslutar den här vloggen här. Jag hoppas ni tyckte om den, även fast den blev lite... Jag menar inte riktigt som jag hade tänkt mig där på slutet. Men jag hoppas ni tyckte om den i alla fall. Och hoppas ni kommer se fram emot alla vloggar jag kommer göra i USA och så. Annars får ni ha det jättebra, så hörs vi väl i nästa video. Hejdå!